krasst på de poäng som faktiskt kommer in. Ja, man tittar framförallt i kort perspektiv. Vi ska se vad som händer här i kort perspektiv. Det är att Senkeli stöter undan målen. Ja, och nu fram. Det är extremt viktigt som tränarstab i Örebro då, Ljung, Axén och Kjell, att man jobbar med spelarna där sen, att de kommer förbi den här negativa bilden man hade från förra matchen när man faktiskt fick gå ut och de inte... Shayan. Viktorsson. Den bollen på djupet mot Pashayan. Sällan vi ser nummer 90 i båda lagen, men det gör vi alltså här ikväll på Bern Arena. Pashayan vänder förbi Boa. Sätter ju bollen bakom mål. Och sätter kännet på Dobbar i. Josef mot Pashayan som är före Boa. Leder inte till särskilt mycket dock. Pashayan. Anderborn. Pashayan. Ja, Boa hänger med. Viktorsson gör detsamma. En fantastiskt fin vår för Örebro. En speluppläggare av rang. Innan Gersic kom dit var det han som styrde på mittfältet, helt klart. Här är Lemon Pachayan. Han skickar in den här bollen. En klistrade till det först. Vart tar den vägen? Den är till slut. I Fjole och Durmes. Pachayan. Före Boa på den här bollen också. Sätter inlägget direkt. Hoppas på att skicka den förbi Jansson såklart. Pashayan, ja, den är inte långt utanför. Så läcker du se Eliasson först då. Kanske onödiga överstegsfinter, men en bra teknik och så Svans härliga blick och känsla. Leder upp på Frick som missleder sin lägg. Ända långt där borta mot Nazari som är före Eliasson. Så kan Pashayan sätta fart då. Brandeborn. Och såklart att Garnovic framför sig. Det blir Brandeborn som första station. Vidare inlägget från Eliasson. Men Eliasson får väl en assistpoäng för det där också, antar jag. Han är ensam ledning i assistligan. Här då, Josef. Försöker placera in på det syriska. Brandeborn har med sig Garnovic. Har med sig Pashayan här på kanten. Sen möter Eriksson. Överstegar sig in och släpper in en fint där. Stolpen av Brandeborn.